Jag skulle tro att det blir jag. Guds fred. Det säger jag, men haver jag så. Därav skolen är få. Tjo! Hej igen. Farväl. Säg flickor, soldaterna rullar dörren. Vi får väl anse. Och sen ska Kersti bli försnöd och missväxt. Allt får... Guds fred, mor Kajsa. Guds. Ja då mor, nu ska vi ta sätta igång och göra i ordning den här tegen så att vi får så den här. Nu kommer man med trollkona! Du koksar hon! Bränn henne! Bränn henne! Lägg henne och bålen! Säg Kersti, har du något emot att vi steker det här svinet en smula? Åh, oh, nej Anders! Ja! Hurra!